Amerikanska revolutionen. Amerikanska revolutionen var den första stora folkliga revolutionen och har inspirerat flera andra revolutioner, såsom till exempel den i Frankrike. År 1754 till 1763 så var England och Frankrike i krig med varandra. Detta krig utspelade sig i stora delar i amerikanska kolonier. Kriget slutar med att Frankrike tappar många av sina kolonier till England och England blir en ny stormakt i världen. England vann visserligen kriget mot Frankrike, men priset var en oro hos den engelska staten att man skulle förlora kolonier själva. Detta ledde till att man satte in militär i sina kolonier, något som ledde till missnöje. England valde att höja skatten ute i kolonierna, något som ledde till missnöje ute bland befolkningen, särskilt hos de som hade flyttat från England till Amerika för att slippa det engelska styret. Ovanstående ledde till att missnöjet i Amerika blev så stort att det ledde till den amerikanska revolutionen. Den 16 december 1773 inträffar det som ska bli startskottet för den amerikanska revolutionen, nämligen Boston Tea Party. En grupp från Amerika som ville ha självständighet från England tog sig ombord på brittiska fartyg med te och kastade telasten över bord i havet. Aktionen ägde rum i Bostons hamn. Det är på grund av detta att det handlade om telaster som man talar om händelsen som Boston Tea Party. 13 delstater utropar sin självständighet år 1776 då missnöjet med det engelska styret nu har blivit allt för stort. England blev som en följd av att 13 delstater utropade sig som självständiga tvingade att gå i krig för att skydda sina landsområden. England skickar nu trupper till Amerika för att slå ner upproret. Man är överlägsen kuppmakarna sett till antalet trupper. Kuppmakarna utför små men effektiva attacker mot engelska trupper där de kan. Det som vill ha självständighet leds av en man som heter George Washington. George Washington är ett centralt namn i den amerikanska historien. Inte bara därför att han ledde kampen för självständighet. George Washington blev också Amerikas första president. Frankrike, Holland och Spanien anslöt till de revolutionära krafter som ville ha ett fritt och självständigt Amerika. I och med att Frankrike, Holland och Spanien går in så vänder kriget och England förlorar så småningom kriget. England erkänner sig besegrade år 1781. Och 1783 blir Amerika självständigt. Och 1789 är alla papper klara om man skriver den amerikanska konstitutionen. Konsekvenserna blir att Amerika får sin självständighet, att den amerikanska revolutionen har fått fungera som inspiration för de revolutioner som skulle följa, samtidigt som vita män tar makten. Slavar och kvinnor får ingen större förbättring efter revolutionen. Det behandlas fortfarande illa.